Ja, mamma, det är en grej. Det är en lapp som du ska skriva under. Här står att du har avvikit från flera lektioner. Ja, det var bara två stycken. Vad är det här? Vad är det? Man kan inte prata. Sluta nu, chef! Rör inte honom! Vad känner du för honom idag? Jag hatar honom. Hatar honom och så är jag rädd för honom och så. Tycker synd om honom och så. Föraktar honom. Och sen vill jag bara att han ska försvinna. Jag har tyvärr väldigt tråkiga nyheter, fru Berggren. Och det är väl lika bra att jag går rakt på sak. På Liljevägen i riktning mot Svenstorp så hittade man i morse er make. Medvetslös. Vi vet inte vad som har hänt honom, men allting tyder på att någon eller några har rullat honom ner för en brant. Men han lever. Han lever. Får komma in? Du, vi kanske skulle börja om. Tack. Du har ditt liv och jag har mitt. Och jag förtjänar att det var och en för sig. Imaginations. And now the world is asking, what next?